Jo, jag är för närvarande på undervisnings- och kulturministeriet och det där tjänsteledig fram till februari. Och jag kan kanske säga att det som jag säger idag är mina egna personliga åsikter och inte nödvändigtvis min arbetsgivares åsikter i de här frågorna. Det som jag tänkte beröra idag är egentligen två saker. När vi diskuterar modeller för att hantera material som uppkommer i universiteten, så finns det ju naturligtvis dels det material som forskarna själva producerar och som används, och då blir ju frågan om den här så kallade tumregeln och arbetsgivarens rätt intressant. Och sen å andra sidan så använder lärare också material som produceras av någon annan, och då är det också relevant vad lagstiftning och licensiering och andra modeller för att hantera sådant material. Så det är liksom den tudelning av den här presentationen som jag har. Jag har också varit ordförande för den tjänstemannagrupp som utvecklade det förslag till allmän arbetsgivarregel som en utredningsman i Finland föreslog år 2008. Jag tänkte också faktiskt beröra lite den här modellen som tjänstemannagruppen föreslog, egentligen bara av allmänt juridiskt intresse, därför för även om det inte har gått vidare så är det en modell som faktiskt är lite innovativ i min mening och som inte har debatterats. Och jag ska också berätta lite till motiveringarna och tankegångarna bakom det förslag som vi då gjorde. Jag tror att det kan ha ett allmänt intresse åtminstone att öppna det. Några utgångspunkter här. Alltså upphovsrätten tillkommer ju upphovsmannen, arbetstagaren, forskaren i det här fallet. Enligt arbetsrätten igen så tillfaller arbetsresultat till arbetsgivaren. Och arbetstagaren har lojalitetsplikt och konkurrens, och det finns ett allmänt konkurrensförbud, det vill säga man får inte konkurrera med sin arbetsgivare. Det här problemet är då att vi ser att de här normerna går i motsatt riktning, och utan någon slags förtydligande norm så kan varken arbetsgivare eller arbetstagare nyttja verket. Och det är åtminstone ur regleringsperspektiv den sak som liksom ter sig som icke-optimalt ur samhällelig synvinkel. Så är det inte en bra idé att det finns en massa resurser som överhuvudtaget inte kan nyttjas av någon där parten. Nu säger jag inte att det här berör forskningsarbete för att vi har ju tittat på arbetsgivarregler också så där ur allmänt och med tanke på olika branscher. Rättssituationen i Finland är som professor Niklas Brun redan berättade, att vi har en tumregel som jag har försökt lite utforma här. Och så har vi ett forskarundantag i upphovsrättslagens 40b-paragraf där rättigheter till dataprogram och databaser hör till arbetsgivare med en ensamrätt ifall inte annat överenskommet, men undantaget sådant som högskoleforskare självständigt skapat. Och det här är förstås intressant, att vad anses med självständigt skapat. Alldeles säkert berör det alltså sådant som då skapas inom ramen för öppen forskning. Men det kan bli lite knepigare när man funderar på hur självständigt det är om det är som en del av ett forskningsprojekt med extern finansiering etc. Alltså avtalsforskning. En jämförelse här till patenträtten. Enligt lagen om rätt till uppfinningar vid högskola så övergår rättigheterna till högskolan enligt följande. När det gäller öppen forskning så har högskolan en sekundär rätt till uppfinningen. Om upphovsmannen eller uppfinnaren inte själv nyttjar uppfinningen så har högskolan rätt till att ta den här uppfinningen, patentera den etc. När det gäller avtalsforskning så har högskolan den primära rätten till uppfinningen. Och i övriga situationer så har högskolan då rätt att förhandla om rättigheterna till uppfinningen. Och enligt lagen så har uppfinnaren också rätt till skälig ersättning beroende på omständigheterna vid tillkomsten av uppfinningen och de intäkter som högskolan får av uppfinningen. Och i Finland så har alla universitet en policy för hur uppfinnare ersätts. Så det är i min mening relativt generösa och lämpliga policyn som man har kommit fram till. Generös om man jämför med alltså
hur det är normalt inom gällande uppfinning, så skulle jag tro att högskoleuppfinnare får en större del av den finansiella nyttan än vad man får inom den privata sektorn. Här kort om de här kännetecken för när ett verk ska anses skapas inom ramen för ett anställningsförhållande. Jag ska gå in mera på det här, var och en kan fundera på den här distinktionen, att finns det ett skäl till att arbetsgivaren ska ha vissa rättigheter, och man kan också fundera på att är det så att verksamheten inom universiteten håller på att ändras. Jag håller med om att det finns en allmän branschpraxis i Finland att när det gäller öppen forskning så är det forskarna som har ensamrätt, och universitetet har inte behov av någon nyttjanderätt normalt. Men redan när det gäller avtalsforskning så är nog situationen en annan, och jag kan väl korrigera Niklas Brunn så tillvida att vi fick remissvar på gällande de här arbetsgivarregeln i Finland, så var yrkeshögskolorna framförde att där är det allmän praxis att upphovsrätten anses övergå med ensamrätt till arbetsgivaren. Så åtminstone finns det ingen enighet där om att, så jag antar att man är oeniga om till vilken grad arbetsgivaren ska anses ha rättigheterna. Alltså i min mening är det faktiskt så att högskolorna lever i en rätt så besvärlig tid. Högskolans och lärarens verksamhet har faktiskt förändrats ganska mycket. För högskolornas del i Finland så har det tillkommit en ny uppgift, den så kallade tredje uppgiften, samhällelig samverkan, som innebär att man förutsätter samarbeta med näringslivet, och det har också skett förändringar i finansieringsgrunden av universiteten. Universiteten har, kan man säga, privatiserats. Aalto-universitetet till exempel är en stiftelse, en privaträttslig stiftelse etc. De har vissa offentliga uppgifter, men de i övrigt har privatiserats, och de har fått större autonomi och också ansvar för sin ekonomi. Och det här innebär också det att de ansvarar för alla juridiska risker på ett annat sätt än vad de har gjort tidigare. I många fall så är forskningsfinansieringen och förutsätter att rätten till resultaten har överlåtits till universiteten, till arbetsgivaren. Det här gäller EUs forskningsfinansiering, den allmänna forskningsfinansieringen. Det här gäller också EUs strukturfonder, där jag kan säga att de här nationella, det här är lite specifikt för Finland, där har den här nationella modellen utgår för en sån här Creative Commons-modell, där forskarna förutsätter överlåta sina rättigheter till finansiären, men finansiären, det är inbakat en licens så att finansiären erbjuder och förutsätter att materialet publiceras under en sån här Creative Commons, det står inte Creative Commons alltså i de där reglerna, men typiskt en sån här Creative Commons typs det där modell. Och orsaken är helt enkelt just det att det hade förekommit situationer innan de här strukturprogrammen där man hade med de här pengarna utveckla material som man sen försökte sälja. Det var kanske inte meningen att högskolorna skulle börja göra business på det. Så därför gick man in för en sån här modell. Men allmänt kan man säga att vi har idag nya arbetsredskap och nya metoder. Högskoleforskare får datorer som ägs av universiteten. Högskoleforskarna sparar sina filer och annat på universitetens servrar. Och det är helt klart att universiteten då måste ha någon slags rättighet att hantera det här materialet. Sen sker det mycket annat också, som de som har pratat för mig har påpekat, att högskolorna satsar pengar idag på att stödja framställning och användning av forsknings- och undervisningsmaterial. Och då är det ganska naturligt att man då i utbyte också förutsätter att det här materialet går att använda i högskolan. När det gäller det här juridiska ansvaret så ska jag säga som så att
Det är mycket besvärligt att tänka sig att om en lärare gör någon slags upphovsrättsintrång, att han då står helt ensam med det ekonomiska ansvaret av det. Att det är också helt möjligt att arbetsgivaren är skyldig att betala ut ersättningar för sådana intrång som görs inom högskolorna. Och det är ju något som man också kan komma ihåg, att har man en rättighet så har man också ansvar. Det här gäller både lärarna och i de fall där universiteten har rättigheterna så har de kanske också ett visst ansvar. Och sen gällande audiovisuellt material så kan man just komma ihåg att om högskolan är producent så får han ju de producenträttigheterna som det stadgas om i lagen. Så där kan alltså högskolan vara en rättsinnehavare direkt. Nåja, jag kommer några ord om den här så kallade arbetsgivarregeln eller kodifieringen av tumregeln. Det var en utredningsman som föreslog att den här tumregeln skulle nedtecknas i lagen, och jag kan säga att det skiljer sig lite från vad professor Jan Rosén föreslog här i Sverige. I Finland utgick man från att arbetsgivaren har en enkel nyttjanderätt, det vill säga inte ensamrättigheterna, och att man får använda det inom ramen för sin verksamhet, och sen om det behövs användas i ett mer omfattande verksamhet eller ensamrätt så bör man avtala skriftligt, individuellt eller i kollektivavtal om detta. Så det han föreslog då är en skriftlig form. Och sen föreslog han då att branschpraxis ska beaktas. Och så specificerade sig också det att arbetsgivares nyttjanderätt även inkluderar senare uppkomna nyttjandemöjligheter. Tumregeln är rätt så problematisk i min mening. Alltså den är ju inte nedtecknad i upphovsrättslagen. Alltså det finns en okunskap om dess existens, det är oklarhet rörande innehåll. Jag och Niklas Brun är antagligen ganska eniga om vad den här regeln innehåller idag, men vi vet inte hur den här regeln ser ut om 20 år. Och nu ska vi komma ihåg att upphovsrätten existerar 70 år från upphovsmannens död. Så den här situationen är lite besvärlig. Min personliga åsikt är egentligen den att det har ingen betydelse hur den här regeln skulle se ut på lagnivå, så länge som det är en presumtionsregel som man kan avtala om, och så länge som det är klart vem som har rättigheterna ifall ett avtal inte nås. För idag är det oklart. Hur ser rättssituationen på riktigt ut ifall ett avtal inte nås? Den här tumregeln är diffus, och den är också besvärlig att tillämpa över tid. När ska en arbetsgivares verksamhet ha anses förändras så att nyttjanderätten upphör till exempel? Är den här nyttjanderätten tidsmässigt begränsad eller obegränsad? Vad säger tumregeln om skälig ersättning? Hur är det med nyttjanderätt i någon koncern? Vem är arbetsgivaren? Är det bara företag eller är det också den koncern som företaget hör till exempel? Ingår det en rätt att överföra till nya format, till exempel vid fotografering och digitalisering av verk, så frågar då, behövs det ju en reproduktionsrätt. Och då måste man dessutom ändra på verket. Hur hanterar tumregeln sådana här saker? Och sen en god fråga, att har införande arbetsgivarregeln i upphovsrättslagens 40b paragraf på något sätt inskränkt tumregeln genom ett slags e contraria-tolkning, att man anser i alla övriga fall så tillkommer upphovsrätten upphovsmannen. Och sen slutligtvis ännu att ha ändringar i upphovsrätten medför att arbetsgivares nyttjanderätt blir helt betydelselös. Och då särskilt den saken att enligt artikel 3 i det här så kallade Infosoc-direktivet så konsumeras inte rätten till verk som överförs digitalt. Och det här innebär alltså att om man nyttjar ett verk digitalt så görs det på basen av licensiering till konsumenterna eller till andra användare. Och det här då i kombination dessutom med den finska upphovsrättslagens 28 paragrafs överlåtelseförbud, så innebär det att kan arbetsgivarna alltså använda det här ifall det är förbjudet att licensiera ett digitalt verk. Så det liksom blir den här nyttjanderätten helt irrelevant.
Den här tjänstemannaarbetsgruppen konstaterar att det finns i princip 5 olika alternativ för att lösa det här regleringsproblemet. Det första är att en upphovsmannapresumtion där man presumerar att arbetsgivaren är upphovsman. Så ansågs vara främmande för vår rättsordning. I Holland, i Nederländerna har man använt den här lösningen. Sen är det också möjligt att ensamrätten kan anses övergå på arbetsgivaren på basen av lag. På samma sätt som nuvarande upphovsrättslagens 40b-paragraf. Arbetsgruppen anser att det här är en helt möjlig lösning, men det kanske inte motsvarar allmän praxis i Finland idag att det skulle gå på det här sättet, och det försvagar arbetstagarnas förhandlingsposition. Om man anser att den exklusiva rätten övergår till arbetsgivaren på basen av lag om inte annat avtalats. Tredje möjligheten är att, som egentligen inte ett särdeles fint alternativ, det var kanske inskrivet mer i pedagogiskt syfte, att ensamrätten tillkommer arbetstagaren och arbetsgivaren har ingen rätt i verket. Det finns ingen motsvarighet till en sån regel i lagen hos oss eller någon annanstans, och den är ju ologisk om man tänker på syfte med ett arbetsförhållande normalt. Fjärde möjligheten då är en kodifiering av tumregeln, och där konstaterar den att den fick en massa kritik. Har fått en massa kritik och är ganska diffus och problematisk som en det där presumtionsregel på lagnivå. Vad arbetsgruppen föreslår var istället en parallell nyttjanderätt. Och här är det här förslaget i ett nötskal. Alltså, tanken är att både arbetstagare och arbetsgivare fritt kan nyttja verk som framställs inom ett arbetsförhållande. Och naturligtvis så måste man ju komma ihåg att fortfarande så tillämpas ju de arbetsrättsliga lojalitetsplikterna och konkurrensförbudet. Så det på sätt och vis så inskränker ju arbetstagares möjlighet att i praktiken nyttja det under åtminstone den tid som han arbetar för den arbetsgivaren, men naturligtvis om han byter arbete, börjar med någonting annat, så är situationen en annan. Ändring och vidareöverlåtelse skulle det här scenariot vara möjligt för bägge parter, men naturligtvis så måste man beakta de moraliska rättigheterna. De kan man enligt lag inte överlåta obegränsat, utan de skulle man ju borde beakta. Och naturligtvis är det avtalsfrihet och formfrihet som då i så fall skulle gälla. Och jag beaktar också att kollektivavtal är möjliga. Och sen hade arbetsgruppen ännu lämnat en klausul uppe för branschpraxis. Det finns vissa branscher där man har haft ganska klar branschpraxis. Faktiskt universiteten han anses vara en av de branscher. Men det finns också branscher där man på basen av branschpraxis har sagt att ensamrätten övergår, till exempel i Finland så har det diskuterats om lantmäterier där rätten till kartor anses övergå till arbetsgivare med ensamrätt. Och inom reklambranschen så anser man att arbetsgivaren har ensamrätt till arbetsresultaten. Vad skulle det här förslaget följa? Jag ska kanske tillägga egentligen del av den här modellen att vi har inte velat göra reklam för det. Det finns en motsvarighet, mig veterligen, juridisk motsvarighet till det här tänkesättet som sån här arbetsgruppen, tjänstemannaarbetsgruppen har följt. Och det är gemensam äganderätt enligt amerikansk lag. Den enda skillnaden mot amerikansk lag här är det att parterna skulle inte ha en skyldighet att informera varandra om nyttjandet. För att när man tänker på att upphovsrätten gäller 70 år från upphovsmannens död så skulle det här vara mycket opraktiskt att hantera i praktiken. Vad skulle följden av det här förslaget ha blivit? I min mening så har det en neutral inverkan på förhandlingspositionen. Den enkla anledningen att ifall man vill nyttja ett verk kommersiellt, då måste man ha de exklusiva rättigheterna. Och då i det här scenariot så skulle man vara tvungen att ha ett specifikt avtal med upphovsmännen i det här fallet. Och sen förstås ska man komma ihåg då att genom kollektivavtalsmöjligheten så kan ju faktiskt arbetstagarna också förbättra sin förhandlingsposition. Så att det är ju också en framkomlig väg där.
Och sen finns ju naturligtvis fortfarande avtalsrättens möjlighet till jämkning av villkor, det vill säga just om det är fråga om kommersiellt nyttjande, att man kan få viss kompensation också senare, att det inte bara är lönen som anses vara ersättning i alla situationer. Vad man ville göra var att kodifiera, klargöra rättsläget, som har utgått nog från tumregeln, men man simplifierade och försökt göra en simpel, klar regel så att man förstår vad situationen är ifall ett avtal inte nås. Man godtar den utgångspunkten att arbetsgivaren ska ha någon slags rätt att använda verk som görs i arbete, men att också arbetstagarna kan ha orsak att försäkra sig om att de kan använda verket också. Också kan man kanske säga att den här modellen baserar sig på att de flesta verk som skapas i anställningsförhållanden inte har kommersiell potential. Inom de områden där verken har kommersiell potential så har man avtalat ganska i stor utsträckning i Finland. Jag ska säga nästan alla andra områden förutom kanske just reklambranschen har varit rätt dålig på att göra avtal, men annars har man nog avtal på de flesta områden. Utgångspunkten är alltså den finska tumregeln där man kan anse att huvudregeln är det att arbetsgivaren har en icke-exklusiv nyttjanderätt. Och framförallt så är tanken här bakom att man optimerar verksnyttjande så för att ingen vinner på att stora resurser blir utnyttjade på grund av rättslig osäkerhet. Jag kan väl tillägga att det här förslaget aldrig kom att debatteras i Finland. Den här frågan var alldeles för inflammerad vid det läget, så att det hade liksom ingen betydelse ifall den här tjänstemannaarbetsgruppen hade någonting vettigt att komma med. Det var ingen som var intresserad av vad vi föreslog. Utan det var liksom en helt politisk omöjlighet att man ska kunna gå vidare med något som helst förslag på det här området. Situationen idag är att tumregeln inte är klargjord, inte kodifierad, rättsläge i fallet avtal inte nås är fortfarande oklart. Ministeriet rekommenderar att man avtalar explicit och ministeriet har själv understött och på många områden har det gjorts modeller för att avtala. Summa summarum. Universitetets verksamhetsmiljö här, alltså summa summarum till den här delen, är det att verksamhetsmiljö har ändrat. Förutom öppen forskning så bedriver man avtalsforskning. Och också annars den så kallade tredje uppgiften så innebär nya uppgifter för universitet och nya ansvar. Det är helt klart att privatiseringen av universiteten liksom är en stor sak. Det är inte längre, Nicke Valtiokonttori på svenska, Statskontoret som betalar ifall universitetet råkar ut för stort ekonomiskt ansvar, eventuellt som en följd av till exempel upphovsrättsintrång, utan det är universiteten själv som har hand om det här. Forskningen har helt nya förutsättningar. Forskarens uppgift är inte att maximera sin egen nytta. Forskarens primära uppgift är att forska och att se till att forskningsresultaten kommer ut. Forskaren har getts stor frihet att själv bedöma vad som är bästa sättet för det här. Men universitetens open access policy och annat så berättar i min mening om att hela systemet med publicering av forskningsresultat också ändras. Nya förutsättningar för publiceringsverksamhet överlag. Riskfördelningar och satsningar bör beaktas. Det är helt nyttigt att universiteten och andra högskolor sätter in stora summor på att utveckla forskning och undervisning. Och det är helt klart att det här måste man beakta. Och sen en sak som jag nu har satt i mörkt här för att det är ett argument och en sak som det är inte så många som har fört fram idag. Man ska komma ihåg att högskolan har inte skyldighet och inte ens rätt att subventionera privat affärsverksamhet. Och det här gäller också de universitetsanställda egen verksamhet. Tyvärr så finns det i många universitet, jag vet från den tiden när jag hade Maria Rebinders jobb, att det fanns professorer och andra som hade privat business och ganska skrupelfritt utnyttja möjligheterna att göra grejer på universitetet som man kanske inte skulle haft råd att göra inom sin egen affärsverksamhet.
Så följden av allt det här är det att branschpraxisen tycks vara inom omvälvning också i universiteten. Enda framkomliga sättet är en dialog mellan universiteten och de anställda för att nå sån praxis som motsvarar behoven i den här nya miljön. Nu ska jag ta paus här så att vi dricker kaffe eller fortsätter jag till slut? Det var lite långt, ni håller säkert på att somna när ni sitter efter lunch. Nu övergår jag då till den delen när man använder material som tredje man har skapat i universiteten. Hur hanterar man sånt här? Det finns olika sätt. Dels har vi de rättsliga undantagen, det vill säga inskränkningarna i upphovsrätten som möjliggör användning i universitet eller för undervisnings- och forskningsändamål. Sen finns det lagstadgad licensiering, då talar jag närmast om det här avtalslicenssystemet, och sen har vi den här, sån här alldeles normal licensiering. Jag tänker inte gå så där jättemycket in i de här inskränkningarna till förmån för undervisning och forskning. Jag konstaterar då att vi har i 20 paragrafen offentlig visning av verksexemplar gäller inom alla områden, inte bara undervisning och forskning. Sen har vi 21 paragrafen offentligt framförande, så sägs det att offentligt framförande är tillåtet för undervisningsändamål. Men det här gäller inte sceniska verk eller filmverk. I paragraf 16c finns numera ett separat stadgande som tillåter framförande av inhemsk film för filmundervisning. Men till exempel för Teaterhögskolan har det varit problematiskt det att man får inte titta på film för att lära sig hur man ska uppträda som skådespelare i filmer, eftersom det inte är filmundervisning. 22 paragrafens allmänna citaträtt är naturligtvis viktig för forskning, och samma 25 paragrafens bildcitaträtt. I paragraf 14 andra momentet så sägs att upptagning av ljud eller bild för tillfälligt bruk av verk som framförs av lärare eller elever är tillåtet. Och sen finns det i universitetslagens 16 paragraf, om jag minns rätt, finns det också stadgande som säger att man är skyldig att göra upptagningar ifall det är fråga om alltså någon slags studieprestationer helt ur elevernas rättssäkerhetssynvinkel. Och i 14 paragraf 3 momentet sen sägs att användning av verk i studentexamen eller liknande prov är tillåtet. Den här stadgande är väldigt alltså snävt. Studentexamen är en väldigt specifik grej i Finland, och liksom ett allmänt prov i skolan kan inte jämföras med studentexamen. Som har ett vanligt prov i till exempel grundutbildningen, så tillämpas inte det där momentet. Så finns det då de här licensstadgandena om användning av verk. 13 paragrafen som gäller fotokopiering, avtalslicensbestämmelser om fotokopiering. Där har undervisnings- och kulturministeriet ingått avtal som tillåter viss begränsad fotokopiering för undervisningsändamål. Jag ska väl kanske tillägga för den här svenska publiken här att i Finland så fungerar det här med licensiering på lite annat sätt än i Sverige. I Sverige har ni, om jag förstått saker rätt, någon slags sammanslutning som licensierar för skolornas vägnar. I Finland är det ministeriet, det vill säga vi tjänstemän, som sitter i förhandling med upphovsrättsorganisationerna. Och jag kan kanske tillägga att det här är inte helt oproblematiskt med tanke på att ministeriet också övervakar de här organisationerna och lagstiftar. Så vi har liksom trippelroll. Så det är liksom en sak som man funderar på, att hur ska man hantera. I 14 paragraf första momentet så finns en allmän avtalslicensbestämmelse gällande användning av verk för undervisnings- och forskningsändamål. Och den här paragrafen är kanske viktig idag för att det gäller också digital användning. Och det kan man kanske tillägga att från och med 2006 har upphovsmannen fått en explicit förbudsrätt. Så att de har alltid en opt-out-rätt där, eller opt-out-möjlighet. Och sen har vi i finsk lagstiftning också det här gamla stadgandet som ni har lite motsvarande i Sverige. Att delar av verk eller verk av mindre omfång får intas i tryckta, numera sedan 2006 är det begränsat i tryckta samlingsverk för undervisningsändamål. När 5 år gått från verkets publicerande.
Det är ett tvångslicensstadgande, men det här används just inte i vanlig verksamhet på universiteten, utan det är ju nu närmast förlagen som utnyttjar den här inskränkningen. Men det finns situationer där man gjort någon slags kompendier och annat där man har kunnat utnyttja den här paragrafen. För att då har det varit fråga om att man istället för att fotokopiera så trycker. Den här fotokopieringsparagrafen gäller inte tryckt material, om där man trycker material. Så där är det lite teknologibundet i dagens läge. Sen är det bara bra att komma ihåg att naturligtvis till universiteten hör universitetsbiblioteken och arkiven som har sina egna stadganden och sina egna avtalslicensbestämmelser också i Finlands lag. Också där kan man säga att ministeriet ingår avtalen, men vi har inte ingått något som helst avtal till förmån för varken universitetsbibliotek eller några andra bibliotek än så länge. Nåja, då kommer vi till slut här till de här avtalen. Alltså traditionellt så har ministeriet ingått avtal med upphovsrättsorganisationerna då gällande kopiering av tv- och radioprogram. Från och med 2011 så har upphovsrättsorganisationerna kunnat ingå avtal gällande digital användning. Så i Finland så baserades det på ett slags koncession där en upphovsrättsorganisation inom ett visst område får representera alla användare inom ett visst område för vissa användningar och har då ensamrätt så att säga att licensiera för dessa ändamål på basen av lag. Det är bra att komma ihåg att de här så att säga kollektiva avtalen så de är sekundära i jämförelse med direkt licensierat material. Att det finns en viss ordningsföljd i hur man hanterar licensiering här. Det är direkt licensierat. Om det är direkt licensierat så behövs det ju naturligtvis ingen sån här kollektivt avtal, men om det inte finns, och de här kollektiva avtalen är ofta sekundära så tillvida att de inte går, att det i första hand tillämpas de här direkta licenserna och först i andra hand de här kollektiva avtalen. Alltså avtalslicensavtalen. Jag talar inte om rättsliga kollektivavtal här. Ministeriet har faktiskt ingått avtal om digital användning sedan år 2012 och jag ska nog kort redogöra för att vad innehåller de här avtalen. Alltså det här avtalet från 2012 tillåter läroinrättningar på alla nivåer att framställa exemplar av radio- och tv-program och framföra dem i klassen. Det här är egentligen det system som vi har haft redan tidigare innan lagen ändrades 2006. Men jag vill ändå redogöra för de här. Man ska komma ihåg, och det kanske inte kan anses problematiskt ur universitetssynvinkel ifall det finns behov av att nyttja sådant här material i undervisningen, att det gäller bara visst material. Så det gäller bara vissa inhemska tv-kanaler, inga betalkanaler och så vidare. Tillåter lagring men inte med hjälp av kommersiella lagringstjänster och möjliggör bara användning inom en viss tid, därefter så måste man förstöra material. Så det kräver ganska mycket av den här hanteringen av material i högskolorna. Sen kommer vi till följande del av det här avtalet från 2012 och då kommer vi in på sådana saker som är mer sensitiva och har förorsakat en hel del diskussion i Finland. Eller inte så jättemycket ännu kanske den här paragrafen, men sen följande slide kanske ännu besvärligare. Det är tillåtet nu på basis av avtal att framföra audiovisuella verk som gjorts fritt tillgängliga på rundradions det här Yle Arkisto och Yle Arena. Så Yle Arkisto är sån här digitalt arkivmaterial och Yle Arena är egentligen tv- och radioplattformen där rundradiobolaget tillgängliggör all liksom aktuellt material som man har visat i tv. Det här avtalet gäller till den här delen endast forskning och undervisning inom universitet och statens forskningsinstitut, inte yrkeshögskolor och inte grundläggande utbildning eller mellanstadie. Och det här täcker inte hela andra tv-bolagstjänster, till exempel framförande av verk som finns på Yles svenska läromedelsplattform, vilket är en ganska intressant situation, för då har bland annat också ministeriet varit med och finansiera produktion av läromedel, men de här läromedlen som då alltså publiceras fritt på internet får inte visas i klassrum.
För att det är helt klart att rundradion naturligtvis licensierar ju inte rättigheter för en tredje part att nyttja det här innehållet, utan de licensierar bara de rättigheter de själva behöver. Och sen det här avtalet från 2012 så tillåter också annan digital användning, skanning och kopiering av verk i digitalt format. Men till det här delen så gäller det bara universitet och yrkeshögskolor, inte grundskolor eller gymnasier och andra yrkesskolor på mellanstadiet. Och inte heller sånt som är betalverksamhet inom universiteten. Och det här är skrivet så att det här avtalet inte ska möjliggöra att man skapar någon slags digitala materialbanker inom universiteten. Om någon undrar över orsaken till de här begränsningarna till bara vissa stadier så beror det helt enkelt på att staten inte har haft råd. Och sen kan man också konstatera det att det är kommunerna som har ansvaret för grundutbildningen, så det är fråga att ska staten licensiera när det är fråga om kommunernas ansvarsområde. Nåja, helhetssituationen är alltså det att ministeriet ingår vissa allmänna avtal till förmån för läroverken. Det här fungerar i praktiken på ett sådant sätt att läroverken inte har någon möjlighet att påverka den här licensieringsprocessen och licensvillkoren. Det finns ingen mekanism för något sådant inflytande. Sen 2006 har det funnits i vår lag en möjlighet till så kallad distribuerad licensverksamhet. Att både ministeriet kan licensiera på basen av en avtalslicensbestämmelse och skolorna antingen som en grupp eller enskilt var för sig. Det finns inget som förhindrar en sån här splittrad eller distribuerad licensmodell. Och det är helt klart att läroverken och sammanslutningar av läroverk ingår sina egna avtal. Det gör de hela tiden. Alla enheter som på något sätt har kommersiell verksamhet är ju skyldiga att göra det, för de har helt traditionellt också fallit utanför de avtal som ministeriet uppgör på central nivå. Och allt sånt nyttjande som inte ingår i själva avtalet så är skolorna naturligtvis skyldiga att själva hantera, skaffa licenser till. Sen är det naturligtvis klart att allt sådant här kommersiellt digitalt undervisningsmaterial ingår ju inte i de här avtalen utan det licensieras i huvudsak direkt av läroverken. Så har det varit hela tiden. Problempunkter. Är den här licensstrukturen alltför komplicerad? Det är alltför många kockar i den här soppan. Det är ganska besvärligt att hantera helheten i det system vi har i Finland idag. Så det är en god fråga att hur kommer man att hantera det här i framtiden. Och det är inte heller kanske helt klart att universiteten kan räkna med att ministeriet hanterar och licensierar för deras del. Man ska komma ihåg att våra universitet har så att säga privatiserats och blivit autonoma från offentligt inflytande i större utsträckning. Visst inflytande har vi väl ännu över dem, men att de är i princip privatiserade till stor del. Inte nu helt alltså, men att på det sättet ändå att de har en större autonomi. Så det är inte alldeles klart som korsband att ministeriet ska licensiera deras vägnar. Sen är det en riktigt bra fråga att borde det finnas någon slags presumtionsregler gällande material som tillgängliggjorts fritt på internet. Och borde man i lagstiftning på något sätt beakta Creative Commons-licenser eller motsvarande. Det här gäller också annan användning än bara undervisningsändamål. Utan det här gäller överlag. Alltså ett problem och en orsak till att det blivit ett ramaskri i Finland över Kopiostos förfarande, den här undervisningslicensieringssituationen, är det dels det att de har förutsatt en väldigt rigorös byråkrati där man ska bland annat stämpla varje exemplar som man digitalt framställer etc. i deras stämplingssystem på internet. Och dels också det att man har frågat sig med vilken rätt så representerar de alla användare i hela världen till allt material som fritt har publiceras på YouTube och internet och överallt annat. Och idag får man till exempel i Finland inte visa ett klipp från YouTube fritt i undervisningen. Det har liksom man ansett att det är fråga om framförande av ett offentligt gjort och audiovisuellt verk som då inte på basen direkt av lag är tillåtet
Och det finns inget sätt på vilket man skulle beakta till exempel någon service providers, YouTubes eller någon annans licensvillkor eller övriga tjänstevillkor i de här situationerna så där direkt. Och de har dessutom inte YouTube direkt sagt att det är tillåtet att framföra i undervisningsverksamhet. Även om man kan anse att det kanske är avsett att alla ska ha tillgång till det, att det är fritt lagt dit så att man ska kunna titta. Ja, så fungerar det inte i praktiken. Och sen slutligen, min sista point här är att även om vi funderar och löser de här sakerna på nationell nivå så är både forskning och undervisning idag internationell grej. Allt händer över landets gränser. Därför tror jag inte riktigt kanske heller på de här avtalslicenslösningarna därför för att det kommer att bara gälla det egna landet och den användning som sker just här. Och det fungerar inte riktigt när det är fråga om gränsöverskridande användning. Så det är nog så att, som jag ser det, så är det nog direkt licensiering eller då möjligen också inkluderande såna Creative Commons-licenser idag är enda möjligheten att hantera sådana här situationer. Och min kanske absolut sista point är det att det inte ska bli kanske intressant att se om man kan fundera över det att händer det en sådan utveckling att man i framtiden finns både kollektiva avtal, dels de här avtalslicenslösningar men också i kombination med kollektiva avtal som gäller lärarnas arbetsinsatser eller andra överenskommelser gällande Creative Commons licensiering. Det här är också en modell. Det var kanske nu allt jag vill säga. Tack.